Drumgoose Klinkhammer Dave igen. Han letar igenom ett parti av ormbunkar efter en liten tennisboll. Han ser ju att ormbunkarna rör sig och ibland ser vi att Dave kommer ut och går in igen. Rätt, jag ser att det rörs. Och där kommer han med sin tennisboll. Good boy. Kommer rätt så trötta i benen efter de här apporterna på berget. Vi är faktiskt på väg ner till den ravinen. Ni ser ju här branterna, ravinen, ormbunkarna. Ska se. Jag ska inte köra Poppy mer för hon är redan lite mör i benen, men jag ska köra Robban. Vi ses om en stund.